förstår du. Du ska få välja ett utav de här spelkorten. Det jag vill att du gör är att du håller upp ditt pekfinger. Så. Och så vill jag att du pekar på baksidan. Här är framsidan. Så peka på baksidan. Håll fast. Håll kvar ditt finger. Vill du ha det eller vill du byta? Jag vill ha det. Varsågod. Kika på det. Visa inte för någon. David. Du ska få välja något annat. Här i har jag sporter. Fotboll, vi har tennis, innebandy, friidrott, massa olika sporter. Håll fram din vänstra hand. Så, så. Höger hand på. Du ska få välja en sport, så ta tummen och lyft upp på ett ställe. Kika, ser du sport? Yes. Säg det till någon, lägg ner. Perfekt. Edvard. Din uppgift är att tänka på ett djur. Men säg ingenting till någon. Kom ihåg. Då ska vi se. Sarah. Ja. Här i har jag en väldig massa kändisar. Okay. Vi har, ja, Agneta Sjödin, Joe Labero såklart, Johan Ulveson. Vi har massa olika banden. Du ska få välja en av de här. Stoppa ner och ta fram en bara. Når du en? Kika på den. Visa inte för de andra. Nu ska vi se vad vi har fått för någonting. Vad var det för sport som du valde, David? Jag valde bowling. Bowling! Och vad var det för kort som du valde, du kan ge till mig? Vad var det? Hjärter 2. Hjärter 2. Perfekt. Edvard, vad var det för djur som du valde? Lejon. Lejon. Och sen har vi Sarah. Vad var det för kändis som du valde? Bert Karlsson. Bert Karlsson. Så pass! Nu ska vi se, vi har bowling, hjärter 2, vi hade lejon och Bert Karlsson. Nu ska vi med hjälp av era fyra val skapa en saga. Oj. Det var en gång en trollkar. Han stod ensam på sin sim. Han såg Bianca, David, Sarah, Edvard av Silén. Han stod där med Biancas kort och alla kände friden. Men plötsligt hände något. Det blev fel på själva tiden. Då var det som en tidsportal just öppnat sig på glänt. Och det som hände här och nu, det hade redan hänt. För nu blev då, idag blev sen och allt blev bak och fram. För trollkarn sett finalen i sitt inledningsprogram. För fast det nu är nu, på trollkar visste redan då att Biancas kort, det skulle vara hjärter 2. Va? Och redan då han hade sett, det kan jag er förtälja, att Edvard denna dagen just ett lejon skulle välja. Nej. Nej. Han sett att David valde bowling. I vårt finalprogram, beviset kan ni kolla på Biancas Instagram. Och att vår Sarah valde just Bert Karlsson här och nu. Det valet såg vår trollkar redan 2007. Vad heter du? Heter Johan Ståhl. Jag har sett det förut, så tyvärr. Redan då visste jag att jag skulle komma tillbaka. Och Bianca, jag visste att du skulle välja hjärter 2. David, jag visste att du skulle välja... Du skulle välja... Bowling. Och Edvard, jag visste att du skulle välja lejon. Kolla! Och Sarah, jag visste att du skulle välja Bert Karlsson. Vad säger du, Bert? Nu kommer jag att be om ursäkt. För 14 år sedan gjorde jag bort mig fullständigt. Jag hade en dålig dag. Jag tänkte inte klart. Jag hade oturna tänkt helt enkelt. Hur
kunde jag missa den här stjärnan? Men du, Bertil! Idag hoppas jag att jag och svenska folket och juryn väljer det. Men du säger ja eller nej? Ja! Jag säger ja! Ja! Men det här är riktigt. Jag menar, nej, det är klart. Och nu har klockan tickat fram till avskedets minut. Och därmed, kära vänner, är hela sagan slut. Oj, oj, oj! Vad händer nu, Johan? Kolla på de här fyra, det här är... Vi har ju en grosso, vad är det som på?